Jag är född den 11 juni 1916. 1950 till 1964 hade vi en fisk-, frukt- och grönsaksaffär. Men det var en jobbig bransch. Jag åkte hemifrån vid 7-tiden varje morgon. För jag skulle ha isat upp när maken kom med fisken. Och då skulle jag ha klart. Men vi var ju aldrig hemma för 7:30. Och då fick jag börja med middagen. Och sen upp tidigt nästa morgon igen. Och min make gick ju upp vid 4-tiden på morgnarna. Och åkte till Årsta och hallen och köpte in allt. Men där fick man ju lära sig att rensa fisk och till och med så sålde vi levande ål. Och en gång när jag var ensam så kom det en gammal herre. Han skulle alltid ha levande ål. Och då kom han när jag var ensam och köpte en stor levande ål som jag fick flå och rensa. Men det var jobbigt. För ålen, vet du, den slingrar ju sig igen. Man stickade en liten bit i så stjärten, stack man ålen och då dog den ju. Men den slingrar ju sig fortfarande. Och då fick man skära runt huvudet och dra av skinnet nedåt. Och ålen luktar så gräsligt, rått. Men det var ju, man kunde ju inte säga att det här kan jag inte. Det fick man inte.